Ja, riktigt fin borre på. Ja, riktigt fin borre på tror jag. Ja, faktiskt. Riktigt fin. Ja, fan ja. En riktigt fin borre. Oj, jävlar. Det är behov. Det är behov på den där du. Oj, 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 oj. Ah. Oj, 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 oj. Yes. Den där var fin. Riktigt nice. Oj, vad fin den var. Ja. Titta. Härligt. Titta. Fin, fin.